Hallå, vad är det? Du ska hjälpa mig att skaffa in sin bror. Va? Nej. Jo, jag kommer hem till dig på direkten. Hallå? Det är team platina, patrullera gatorna. Okej, så vi kan börja med användarnamn. Vad vill du ha? Katten 73. Va? Nej. Vad sägs om orten Jakob? Ej, fett nice namn bror. Profilbild då? Selfie. Bra idé, men vad ska du göra på selfien? Jag pickar finger på bilden, ja. Okej, något annat? Nej, alltså jag ska picka finger. Okej, nu tar vi bilden då. Okej. Okej, så vad tycker du? Ej, den var fet, ja. Okej, så vi behöver en beskrivning innan allt är klart. Vad ska det stå där? Det kan stå... Mamma... Okej. Barnvänligt var det va? Eller? Något annat förslag? Okej, bror, jag vet. Rosor är röda, violer är blå. Akta dig, annars snöar din tå. Sådär, nu är din Instagram skapad och det enda vi behöver nu är dina Instagram-bilder. Så, ja. Bilder? Ja, Instagram-bilder. Vet du inte vad det är? Aha. Okej, då kör vi. Ej, vi tar en bild här, ja. Okej, är du redo? Bror, jag är alltid redo. Okej då. Okej, så vad tycks... Abo, bror, den var fet alltså. Okej, så här har du då min mobil så du kan springa och ta lite egna bilder för jag orkar inte just nu. Men kom tillbaka sen och visa dem, okej? Okej, ja. Jag ska ta de bästa bilderna. Jag lovar, jag kommer tillbaka. Det är team platina, patrullera gott. Hej och välkomna till Bloopers med orten Jakob. Nu ska vi sjunga på min favoritlåt. Fan heter den. Alla de kan git. Git, git. Älska, älska diamant. Älska, älska diamanterna. Banan, banan, kyckling, pannkaka, ris, ris, ris. Tjena bloopers, här har vi Lendi. Man ser inte så. Ja, hejdå. Hejdå. Nu är du fin. Gillar du mina mager? Så, ja. Hallå, motherfucker. Aj, aj, aj. Aj. Aj, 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 hass. Aj, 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 hasse.